konst för att syftet är egentligen inte att lära sig självförsvar. Och det känner man ju märkt på alla som har tränat hittills och som kommer efter att allt det här funkar som självförsvar. Men det är inte därför vi tränar, utan det finns en massa andra skäl. Aikidon har en del ganska starka kontakter med samurajkonsterna och de knallade omkring på knäna ibland när de var inomhus. För det är en massa till bord som alla satt på knäna och så. Så då fick man lära sig att försvara sig om man blev angripen vid middagsäventyret. Under resan de på sig är som vanliga människor. Mjölnotar för kläderna. Det kallas hacka med det där svarta de har på sig. Det är egentligen en byxkjol. Om ni inte tror mig så titta här. Ser ni? Så att det inte är det att vi transar, utan det att vi gärna skulle vilja transa. Det är också en traditionell japansk del. Jag ska försöka ägna de närmaste 4 timmarna åt att förklara för er hur Aikido fungerar. Och för att ni ska fatta allting det så hoppas jag att ni antecknar. Ni får gärna spela in, men då ska ni naturligtvis betala royalty till oss och sådär. Och vi ska medge varje användande. Hur många har sett enhetsuppvisning förut upp en hand? Ni som har sett enhetsuppvisning förut. Och alla andra, nej vänta, det frågar så här. Ni som inte har sett uppvisningen förut, räck upp en hand. Och så är det en massa där emellan.